Lost the ball and slowly
som knappt bestämt vem jag vill vara. Fin och skön och allting däremellan. Aldrig mer men kanske inte. Jag vill ha det, ofta ha det sällan. Jag vet vad jag vill, jag vet ingenting. Det känns som jag har bor utav sand. Jag bygger högt och rasar ibland. Helt annanstans där jag kan börja om starkare än. För just när jag tror jag har hittat här, ska jag packa väskorna igen. För jag vill inte ha något för mig. Man måste våga trampa lite snett. Stark och svag och allting däremellan. Aldrig mer kanske. Jag har inget val, jag måste välja. Och jag vet vad jag vill, jag vet ingenting. Det känns som jag är gjord en dosa. Jag blir högt och rasar ibland. Och hittar mig en helt annan stad där jag kan börja.
Peter. Skulle så himla gärna vilja att ni är redo för det här.
fastnade effektivt tills vi drivs. Jag är mindre krossad. Du glad kärlek. Nej, inte riktigt, men typ. Och den har inte jag ens gjort själv. Jag har bara översatt den till svenska. Men jag kan garantera att ni har hört det här originalet. Så ni får jättegärna dansa vidare, sjunga med. Shape of you, kär i din kärlek. Tack så mycket! Eva Rysman!
Vi klarar det här bra. En gång till får höra alla. I'm saying you believe in me and you're mine, you're mine. Jag var inte blyg alltså. Amen.
tillbaka till akt 2 av Vintergalan. Och jag säger också välkommen in på scenen. Ganska nyligen hemkommen från Nashville. Här kommer Jill Johnson! Howdy, howdy, howdy. Du är Jill. Ja. Du har då varit borta i Nashville nu. Ja, alltså, hur länge var du där? Jag var där i 8 veckor. I 2 månader? Ja. Och du har spelat in, förmodar jag, Jills veranda. Det har jag. Spännande. Kan du berätta lite grann? När har den premiär? Den har premiär i februari. Det är 4:e säsongen. Och vi lyckades övertala Mauro Scocco. Får man kom dit? Nej, Miriam Bryant. Mikael Wien. The list goes on and on. Wow. Ha? En annan fråga då. Har du alltid liksom, har du alltid älskat country? Ja, typ sen jag var gammal nog och förstod vad det var som spelades på vinylspelaren hemma. Så det var därför det blev liksom... Det, ja, det är många tillfälligheter, men det var där det började, tror jag. Linda Ronstadt tyckte jag om dem, kom ihåg. Och du ska nu alldeles strax sjunga en sång från Dolly Parton. Ja. Är det en förebild? Ja, hon är definitivt en ikon och countryns drottning. Och alla ni som sitter här ikväll som missar CMA-galan på SVT, ni måste titta på Playsen, för det är en fantastisk gala som Sverige äntligen har bestämt sig för att sända. Så att, men nu tänkte jag att vi skulle sjunga den här låten som döpte första avsnittet av Dolly Partons Netflix-serie. Just det, och den tittade på igår. Ja, gjorde det. Jag gjorde det faktiskt. Ja. Ja, Netflix, och den heter någonting, men första avsnittet. Det heter Jolie. Varsågod. Får ni vara med och sjunga lite? Well, you could have your choice of men, but I could never love again. He's the only one for me, Jolie. Well, I had to have this talk with you. My happiness depends on you, and whatever you decide to do, Jolie. Jolie, Jolie, Jolie,
Och sen läktarna säger ja! Hasse Jobb. Please don't take him just because you Please.
herregud vad bra den är. Och du är fantastisk som du tomtemor. Ja, vad kul, vad roligt. Kolla ni på julkalender barn. Ja, vad härligt att höra. Ja, men det är det som är så galet, alltså det verkar passa alla. Det spelar ingen roll, gammal som ung. Ja, men det är Fredrik Granberg och de vet du, grymma killar som har skrivit. Du, och sen måste jag också, skulle jag vilja komma in på, för du åkte runt med en show, en succéshow. Ja. Fulla hus i hela Sverige. Ja, väldigt roligt. Kort men nu kommer det nu. Och ja, jag ska ut på en lång turné igen med en ny show som heter Pernilla Wahlgren och Hybris. Pernilla Wahlgren och Hybris. Kommer till Karlstad. Och vad handlar den om? Den handlar om att jag är ödmjuk men ändå bäst. Bra. Åh, vad härligt. Och sen... Wahlgrens värld, som ja, verkar, det finns ingen slut. Nej, men det är jätteroligt att så många tittar faktiskt och gillar. Det blir en ny säsong. Det blir en ny säsong. Jag undrar också då, för det finns ju... Tjejen är glad. Ja. Det finns en titelmelodi. Ja, det finns ju det. Kan vi få höra den? Ja, men jag tänkte köra den. Åh, oh, bra! Pernilla Wahlgren! Yeah.
Thank you.
Jag sitter och klappar händerna allihopa.